Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes och Björn. Dagens film är The Breakfast Club. Skulle vi kunna ta lite i korthet? Ja, filmen är från 1985 och handlar om 5 väldigt olika tonåringar som hamnar i kvarsittning tillsammans. Och i sin isolering där så lär de känna varandra och sig själva. Ja, det är bra summerat. Jag håller med. Tänkte av alla de där ungdomarna så tyckte jag bäst om hur Allisons karaktär var. Allt ifrån liksom hur hon agerade från när hon jag vet inte om hon höll på att rita någonting. Och så sen, jag vill ha liksom lite snö på den här målningen så att jag skakar på huvudet så att det får bort liksom lite mjäll på målningen. Ja, det var en intressant del av hennes målning var ju att använda mjället som snö, tror jag. Ja, hon stack ut väldigt mycket i den här filmen. Som både karaktär och generellt. Ja, men om man tar de andra ungdomarna så är de ju typiska stereotyper. Alla 5 var ju det på ett sätt. Men hon stack ut ändå. Hon hade intressanta drag om man får säga så. Sen den här smörgåsen som hon gjorde, den var ju speciellt bara liksom. Själv så har man kanske gjort liksom lite udda smörgåsar själv, men liksom att blanda socker, någon typ av flingor och så vad var det mer? Hon fick ju medskickad en smörgås med typ balloni, någon typ av skinka av något slag. Kastade bort skinkan. Hon tog ut strösocker och satte på sockret på smöret. Och sen mellan smöret så tog hon flingor. Det var 2 smörgåsar så satte hon ihop dem till en. Och så åt hon det. Det var sliskigt. Och de andra ungdomarna höll väl med också, tyckte att det var väldigt ovanligt. Tillsammans med Coca-Cola. Ja. Sockerhalt och socker. Hon hade inte med sig något annat vad jag kunde säga. Nej, det var ju mest när man fick veta om hennes karaktär att hon hade ju alla sina tillgångar i hennes äska. Hon lite klyptoman på det sättet. Hon tog ju både, heter han Bender? Hon tog hans fickkniv och hans lås och några andra saker under filmens gång, så när hon tömde hela väskan rakt upp och ner där de satt där tillsammans, så ja, det fanns ju allt, vet vad. Och lite till. Det var det skådespel så de hittar bra skådespelare för liksom väldigt specifika särskilda roller. För som du säger, de representerar ju olika stereotyper, arketyper. Liksom väldigt speciella personer som ska vara väldigt olika. Och de har ju varit väldigt kompetenta att hitta rätt skådespelare för rollen, om man säger så. De är väldigt trovärdiga. Jajamän. Och ja, sen med deras liksom utbyte där så lär man sig mer om vilka de är och varför de är som de är och sådär. Och det är lite intressant. Vissa scener nästan lite gruppterapi. Det är intressant liksom att man utforskar vem som verkligen är bakom den här stereotypen. Tycker jag är ganska intressant. Det blev ju liksom lite Solid Snake också när den ena karaktären började liksom klättra i ventilationen. Jo. Jag tänkte när Bender ska smyga runt. Han blev inlåst i ett förråd av något slag av läraren / rektorn. Så han bestämde sig att fly från förrådet och komma tillbaka till de andra 4 då. Och sen skulle han tillbaka så att han
var det ju samma visa. Fast några gånger föll man inte genom taket. Ja, så sen så... Det var ju också intressant med den här rektorn som... han var väl högsta hönset på... vad heter det, skolan. Och så sedan så hade... vaktmästaren och han liksom en diskussion och liksom... pratade igenom... Han försökte få ur honom, ja men var du verkligen så här när du var yngre och liksom... Och den här rektorn tror ju att de här ungdomarna kommer att ta hand om honom när han blir gammal, och vaktmästaren sa nej, jag tror inte det. Ja, det är mer att han fruktar möjligheten att det här är den typen av människor som kommer att vara ansvarig för mig. Liksom det. Ja. De var ju oroliga över hur arroganta och hur så kallade värdelösa ungdomen hade blivit. Genom filmens gång så klagade han ju över, men ja, kaffet var lika blaskigt som det blaskigaste som går att komma åt, och samma med ungdomen så har de ju blivit genomruttna, så han var ju tyckte ju att det hade bara blivit sämre och sämre över tidens gång sen han började vara lärare. Och det tål ju nämnas att det här var på mitten av 80-talet. Så jag vet inte vad han skulle säga 20 år senare eller 40 år senare. Jag tror att han hade haft sina åsikter om det också. Ja, det är en liten egenhet där som har varit med så länge människan har skrivit ner saker och ting. För även i antiken så beklagar sig filosoferna över att ungdomen nu för tiden vet inte ut och de är bara rebeller som inte bryr sig om någonting och så vidare. Så det är nog mer en generationsfråga än någonting annat. Jag tänkte på den här scenen i Simpsons med Principal Skinner. Jo. Ja. Am I out of touch? No, it is the children who are wrong. Ja men precis. Det är ganska kristallklar bild på den där. Ja. Bra jämförelse. Jag tror till och med vaktmästaren höll med lite grann. Ja men är det verkligen någon större skillnad? Eller är det du som ändrade? Det är väl en återkommande sak mellan generationerna. Som sagt. Det kändes ju också som att vaktmästaren hade en bättre verklighetsuppfattning. Och försökte komma på hur han var när han var ung. Och har det liksom i huvudet. Och det känns som att rektorn, han har helt glömt bort det. Jo, han höll upp en liten spegel. Men hur var Richard när han var ung jämfört med ungdomarna nu? Är det någon större skillnad eller är det bara att han har blivit gammal och bråkig så att säga? Det som man skulle inte heller flyga idag om den här filmen var gjord var ju att de drack öl där. Både rektorn och vaktmästaren. Jag tror inte att det skulle gå vidare. Speciellt när de skulle vara under... Eftersom de skulle se över barnen plus alkohol plus... Ja, det var ju eftersittning på en lördag så. Jag vet inte hur det skulle gå till. Om de hade blivit påkomna att de inte var särskilt nykter så vet jag inte hur de skulle se på det. Ja, det är lite parallellscener det där. För då har man ju ungdomarna, de har ju sin situation där de sitter och röker på. Och så sitter rektorn och dricker öl liksom. De är inte så olika ändå. Precis. Det var ju också liksom lite intressant danskoreografi som de höll liksom på med när musiken var igång. Som var rätt intressant. Hoppas att det är lite svårt ibland när man får sån här 80-tals nostalgi när man inte ens var född överhuvudtaget, utan det blir lite mer, är det nostalgi eller blir det bara generella paralleller med att det var nostalgi för föräldrarna och så har det blivit nostalgi för oss för vi kollar på samma filmer som de gör även om det är 20 år framåt eller bakåt. Men... Ja, inte bara det utan det är ju de som gör populärkulturen som många nu har vuxit upp med var ju själva liksom påverkad av, ska vi säga, 80-tals
populärkultur. Så att ja, filmreferenser och allt sånt här har ju levt vidare. Ja men visst, det blev in i den nya medien från den gamla medien. Ja. Alltså jag pratade ju om det också när vi kollade under filmens gång, att det var ju vissa scener som jag kände igen att de hade gjort parodier i bland annat filmen Not Another Teen Movie. Mm. Så då är det liksom kul att se var källan kommer ifrån. Det blir många sådana scener där de refererar till filmer som man antingen har sett eller borde ha sett. Så man kände ju igen det även om man inte kanske sett ursprungsfilmen. Det var nämligen första gången jag har sett filmen. Men som du säger, på grund av andra filmer och annan vardagskultur så vet jag ju av vissa scener av filmen. Även om jag inte hade sett filmen. Så ja. Alltså det är ju här är en film som jag har velat sett väldigt länge, och av konstiga anledningar så har jag missat den, för att mycket av sån här äldre media brukar ju liksom gå på repriser på olika kanaler, men då är det väl det att jag har missat den när den har gått. Men jag tror att det här hade varit en film som jag hade tyckt har varit bra när jag var yngre också, med tanke på att jag gillar liksom den här 80-talsaspekten, och det är väl mycket därför liksom när det kommer till att det är den musiken som jag oftast lyssnar på till vardags, och sen serier och filmer som är kopplade med 80-talet, som Stranger Things som ett exempel. Så att jag tycker att den här filmen har varit väldigt underhållande att kolla på. Ojo. Ja, en film som är extremt 80-tal om man säger så. Och sen är den ju också en väldigt stor kultfilm, så att den har ju också satt spår för framtida filmskapare och skådespelare. Så att det är en trendsättare. Ja men visst. Väldigt 80-tal som sagt. Fick ju lite tanken bakom, ja men om man skulle gjort en liknande film idag, finns det någon film som man skulle kunna säga, men det här är Breakfast Club men 2010. Jag kunde inte säga att jag kunde dra någon parallell, men för det är jag väl inte inlöst för att veta heller. Eller vad säger ni? Det ska finnas en marknad för det också. En grej med just mycket 80-talsfilmer var ju att de blev mycket experimentella. Mm. Och filmstudior med ganska begränsade tillgångar kunde göra en ganska stor film på ganska kort tid. Och då tänker jag mer att i det moderna medieklimatet då tror jag att ingen skulle investera i den här typen av projekt. Det är ju en av grejerna som jag tycker är tråkigt med dagens media, att de experimenterar inte så mycket, utan nej, men vi tar det som säljer och gör remakes på dem istället för att komma på något nytt. Det kommer ju nya filmer också, men det känns som att det är inte så ofta man experimenterar så mycket när det kommer till film idag. Ja, det är väl mest den här A24 som utgivare som vågar satsa på sånt. Lite ovanligare filmer. Jo, precis. Jag har ju sett i alla fall minst 2 filmer av deras. The Witch och 3, va? Är det samma utgivare som gjorde Lighthouse? Det tror jag. Lite som Johannes säger, när det kom till ungdomarna och om vi säger de äldre i den här filmen då. Läraren och janitorn då. Det är inte så olika generationerna, det är ju bara att de yngre har så kallad ingen respekt för de äldre och de äldre har ingen förnuft för de yngre, utan tror att de bara är otacksamma. Jag skulle ju nästan tro att en modern take av den här filmen, inte necessärt samma film men samma princip, att några av de här arkitekturerna och stereotyperna av olika människor, om vi säger ungdomar i det här fallet, visar lite grann hur dagens ungdomar och deras
motsvarigheter plus hur den här generationens ungdomar blir ju dagens äldre då. Hur de ser på världen och kontra hur dagens ungdomar ser på världen. Om man hade gjort det bra och hade gjort det ordentligt, både visa hur i den här filmen visar de ju svårigheterna för ungdomarna, hur grupptryck och generella omständigheter ser till så att de har problem från olika håll och det kan vara ganska mörka saker i många aspekter. Jag tror faktiskt att en modern take av det här, fast med dagens ungdomar och dagens äldre befolkning, hur de ser på världen, skulle nog vara ganska uppfyllande. Både för att de äldre och de yngre ska få en motsvarighet för vad faktiskt folk tycker och tänker, så att man inte har bara ens egna omfattning utan en bättre genomgående uppfattning hur dagens ungdom faktiskt tycker och tänker. För just nu så känns det ju mer som samma sak men på extremen, att dagens ungdom kan ingenting och de är oerhört snobbiga och otacksamma. Det har det ju som alltid varit, men det är ändå olika omständigheter och grupptryck i dagsläget, om vi tar bara internet som exempel, det är en helt annan aspekt som inte fanns på 80-talet, så men hur man ska göra det i filmform är lite svårt, kan jag tänka mig. Det känns ju som att det har blivit värre liksom i nutid än vad det var liksom före internet. Med tanke på att internet var ju knappt en grej på 80-talet. Det var ju bara typ en viss procent som kanske hade det hemma, och visst, man skulle säkert kunna sprida saker och ting då också, men det är inte riktigt lika lätt som det är idag med all social media och allting som kan användas för att vara som verktyg för mobbing. Det är det jag tyckte var lite charmigt av den här filmen. Det är ju en produkt av sin tid också, men eftersom de här människorna som aldrig annars skulle umgås i vanliga omständigheter blir tvingade att spendera en hel dag tillsammans. Lite av det sättet att de känner sig som infångade i det, infängslade på det sättet, de har ju detention. Under de här omständigheterna så, de bryr sig inte om deras så kallade uppgift att skriva deras papper, utan de spenderar ju tid med varandra och ser hur de reagerar och hur de tänker och retar varandra mer eller mindre. I dagsläget har vi ingen sån riktig connection med varandra. Vi har inte ens det med våra vardagliga vänner, så är det ju mer vanligt att man sitter ner i telefon än man är ansikte mot ansikte. I det här fallet så var det ju inga telefoner alls. Så nu fick de ju möta varandra på ett sätt som var vanligare till det första. För det, dagsläget, om det hade varit samma uppsättning, att 5-6 individer som måste spendera hela dagen efter skolan, de skulle ju vara i telefonerna. De skulle ju inte vara ansikte mot ansikte. Och troligtvis så skulle de rebella med att vara på telefon över att rebella med att vara med varandra och prata och göra saker. Där har vi problemet att i det här fallet hade de ju en ganska sällsynt dialog med varandra, så de kunde ju lära känna varandra bättre och de lärde känna sig själva bättre och fick lite uppfattningar. Men varför beter jag mig på det sättet jag gör? Är det grupptryck eller är det för att jag är med mina vänner? Är mina vänner särskilt bra intryck på mig? Och så vidare och så vidare. Nu med dagens media så kan man ju vara i en så kallad grupp och få grupptrycket ändå. Men lite av frågan, tar du dina egna beslut eller är du bara uppjagad i situationen att alla ska tycka samma? Och så blir man ju intryckt i ett grupptryck där man har inte sin egna röst längre, utan man ska följa resten av folket, eller så sticker man ut. Då kan man ju bli utfryst på ett annat sätt. Och allting blir ju nere i telefonerna, så att ha en mer ärlig dialog ansikte mot ansikte med folk är ju ganska sällsynt generellt numera.
Ungefär. Ja, men jag håller med. Det är liksom... Det är ju den bristna sanningen med dagens samhälle att många av oss liksom, även om vi är unga eller gamla, att vi är beroende av våra mobiltelefoner och kanske använder dem alldeles för mycket. Så att det skulle ju säkert kunna gå att göra den här filmen fast på en take från hur det är nu liksom på 20-talet. Min spontana tanke blir ju då att då smutskastar man ju själva aspekten av att alla är konstant på sociala medier, och det blir ju en stor del i så fall den nya filmen, att om man drar alla över samma kant, alla är på internet samtidigt, på ett sätt så ser jag det väl som en bra sak, för då kan man ju ändå hålla upp spegeln mot den äldre generationen, som motsvarighet hade varit den yngre generationen, om man tar Breakfast Club som exempel. Ja, vi är inte så olika, för alla fan är på telefonerna och alla är lika hopplösa när det kommer till att vara på sociala medier. Även om man anser att, om vi säger den äldre generationen, de var inte konstant på sociala medier, de var inte konstant, om vi säger, lata hemmasittande på telefonerna istället för att göra något aktivt eller något positivt. Nu kan man ju nästan tycka att de äldre generationerna är minst lika hopplösa, om inte värre vissa aspekter, att de är mer tvärs över, har mindre tålamod och kan vara väldigt, väldigt arroganta. Och då kan man ju inte säga all dagens ungdom är arrogant, om de är minst lika arrogant, om inte kanske sämre vissa aspekter. Det jag kanske tycker är lite skönt själv, med tanke på att jag är ju född på 80-talet, är ju att mycket av den median har antingen fotograferats eller typ spelats in. Har ju varit på manuell media och inte så mycket digitalt. Så att, men jag tänker på all den yngre generationen, att allting har lagts upp på antingen Facebook, Instagram, och allting finns där för all framtid. Så att det känns ju som att det är mer sårbart nu än vad det var då. Det kan ju ha varit det också, fast på ett helt annat sätt. Ja, i dagsläget när man har lagt upp för 10-20 år sedan, det förföljde ju en framåt i tiden på ett helt annat sätt än det gjordes när internet inte var en lika stor sak. Det är ju det jag tycker lite halvskeptiskt, när det är föräldrar som lägger upp bilder på barnen och familjen i övrigt. Hur man än tycker och tänker och vrider och vänder, så är det sårbart att man lägger upp ganska känsliga saker om personer när de inte själva har ett säg i ja eller nej. Jag vill ha mina bilder uppe, jag vill inte ha mina bilder uppe. Det är som mycket annat. Men om vi tar människor som är socialt sårbara, om vi tar politiker eller andra så kallade viktiga människor i samhället, kan man tycka vad man vill om. Men om de sa något som kanske inte anses vara positivt eller godkännbart i dagens samhälle, det betyder ingenting om 20 år. För 20 år kanske det inte betyder någonting, men i dagsläget så är de ju utsatta på det sättet att någonting de sa för 15 år sedan kan förstöra deras karriär. 5 år senare så hade det inte betytt lika mycket, men just för stunden så kan det vara, man blir utfryst, man blir bannad från sociala medier. Man kan få problem som till exempel, om vi tar PayPal som exempel, de kanske vill banna dig av helt ovanliga anledningar som anses vara ganska ojämnt och ofrivilligt. Man blir utsatt på ett helt annat sätt. Man kanske har ovanliga, udda åsikter, men ska det betyda att man ska ha sådana problem generellt i vardagen? Som sagt, vi har ju spårat ut lite från diskussionen, men jag tycker det är fortfarande halvviktigt att nämna.
till viss del, men det är liksom, det känns som att med tanke på att vi pratar ju dels om mobbing. Ja. Och det var ju en hel del mobbing i den här filmen också. Dels från hur de här ungdomarna blev behandlade av deras föräldrar. Och mobbning finns ju fortfarande i alla former. Och bara att den är på ett helt annat sätt idag än vad den är då. Eller det kan vara en del som är likadant. Men det är ju liksom ändå en sak som är viktig att ta upp. Och det här med när det kommer till hur media sparas. Så det är ju... Jag skulle nog kunna säga att vi kan ha det kvar ändå liksom. Tänk när det kommer till ljudeffekter så kände jag att det var mest musiken som förde det framåt. De få ljudeffekterna som man hörde, det var ju typ när han föll från ventilationen och det blev ett riktigt brak. Så att det var just musiken som jag kände fick föra själva stämningen framåt. Och man kände igen väldigt ett par av låtarna i alla fall. Tänker just på Simple Minds låt Don't You Forget About Me. Jo. Ja, den är ju väldigt associerad med den här filmen. Sen är det intressant att vissa scener det blir ju liksom lite musikvideo av det hela. Ja, men visst. Känns ju som att det måste ha varit en hel del träning med just den där koreografin som de körde. Hur många sådana här outtakes. Så det måste ha blivit liksom för att liksom sätta så att det där blev 100% rätt. Jo, den här filmen tog säkert väldigt många tagningar i många av scenerna. Ett exempel jag tyckte var lite... Det ansågs ju bara vara nonchalant då. Men när de hade kommit tillbaka och hämtat Coca-Cola. De hade hämtat lunch då. Så var det ju att, jag tror det var... Den sportiga killen då. Han tog en av kolen och kastade till en av flickorna. Vad heter hon? Enstörningen som de kallar den här flickan då. Hon kastade ju kolan till henne och hon tog utan att kolla upp, utan hon höll ju bara upp handen och fångade kolan och kollade ner det hon höll på med. Det var ju bara en nonchalant sak de gjorde i filmen. Det tog ju säkert flera tagningar för att få den där klippet då. Jo, du tänker på... Visst var det Allison heter det? Ja, precis. Jo, nej men... Som jag nämnde tidigare, liksom, jag gillade liksom hur hennes karaktär var och allting. Så att den var ju typ helt underbar. Just filmiskt så är det ju att de har använt liten yta väldigt effektivt. För en stor del av filmen utspelar sig på bara ett och samma ställe, alltså skolbiblioteket. Och att kunna ha det liksom uppbyggt som som en effektiv och engagerande miljö. Inte behöva flytta runt så mycket. Det är ju också en grej som är ganska smart med tanke på att det äter ju inte upp filmens budget. För det är ju någonting som om man har en viss budget för filmen så kommer, om det är en film på många platser, då kommer ju den budgeten att ätas upp snabbare än kvickt. Jo. För det behöver ju liksom, vissa ställen så behöver du tillåtelse för att filma och det kommer ju liksom inte vara billigt beroende på vad det är för ställe också. Så om man har liksom en byggnad som man kan vara i, som man äger eller kan låna gratis, så är det ju jättebra. Rent estetiskt så har de gjort det bra med kostymdesign också. Att varje person har liksom en associerad färg. Så att de står ut och blir minnesvärd på sitt sätt. Rent liksom visuellt. Inte helt, men de får ju lite
de får ju lite silhuetter vilka karaktärer de är, som Johanna säger. De sticker ut med att man kunde inte riktigt ta fel på karaktärerna, utan de var ju som deras egna. Det var ju nörden, atleten, prinsessan. Men de stack ju ut för att de var deras egna personer, och de stack ut på det sättet att de var i konflikt med deras intressen och liknande. Men det gjorde ju väldigt bra, för det de faktiskt höll med på saker, så höll de ju tight med, ja, till exempel när Bender, när de började bli när de hade flyttat ut från biblioteket och insåg att de skulle bli tagna, så offrade sig ju Bender och var den enda som blev officiellt tagen av läraren då. Men när de kom tillbaka så hade ju Bender flytt. De hade ju hållit tungan och sa inte emot att Bender gjorde X, Bender gjorde Y, utan de höll ju tyst. Och det var ju ett typ av samtroende med varandra. Ingen skvallrade, så att säga. Ja, han utnyttjar ju sin status där som problemmakare. Så liksom om någon blir utskälld, men det blir ju han då. Ja, så han offrar sig på ett sätt för de andra. Vilket kanske antogs var lite ovanligt, med tanke på att han hade ju tendens att bråka upp med allihop där egentligen. Men där offrade han sig ju. Och då hade de en tilliten och inte skvallra på honom när de kom tillbaka. Ja, i och med att han har ju byggt upp sin personlighet som väldigt aggressiv och jobbig. Men liksom att då har de ju en anledning att se han som något mer än en plåga. Ja, men visst. Är det någonting som ni känner att som skulle kunna ha gjorts bättre, eller övriga tankar? Som jag ser det så känns det som att de har ju lyckats väldigt bra och få fram just alla karaktärer och just den här 80-talsandan i filmen. Och jag tänkte vi har ju liksom gått in liksom tidigare lite grann, kan vi säga, på övriga tankar på hur man skulle kunna gjort den här filmen idag. Och jag håller ju med om väldigt mycket hur den skulle kunna se ut liksom från dagläget, liksom när vi sitter väldigt mycket i telefonerna. Så det är ju liksom lite övriga tankar, kan man ju säga också. Jo, det är så jag har skrivit ner det här. I mina anteckningar så har jag ju här att vi gärna ska lyfta teman och symbolik och sånt här. Det tycker jag kommer fram ganska organiskt. De hade ju skapat karaktärerna väldigt väl, så jag tror det är väldigt lite jag skulle vilja peta in när jag just kom till karaktärerna. De är väldigt bra uppbyggda och de står ut väldigt mycket från varandra. Så man får ju en väldigt klar bild av personen, även om man inte vet så mycket av dem i början. I slutet av filmen så sa de ju lite själva, men om de skulle mötas månaden därpå, skulle de anse varandra vara vänner, eller skulle de anse varandra vara lite små skabbiga att vara tillsammans med? I slutet hade de väl kommit överens om att i vanligt fall hade de bara ignorerat varandra, men i det här tillfället så hade de faktiskt kommit varandra närmare. Men utöver det, vad som kunde göras bättre? Vill ju nästan säga att de kunde kanske ha lagt till lite mer scener, men det hade väl dragit ut på filmen och gjort det lite svårare att hänga med i. Och känna att det skulle bli så. Jag tycker att den var tillräckligt lång som den skulle vara. Om man drar ut den kanske den blir lite mer långtråkig, och då tappar det ju effekt på filmen, så att kan inte göra det. Göra den kortare tycker jag inte heller, för då har de inte tillräckligt med tid att få ut karaktärerna på det sättet. Jag tänkte bara liksom att jag vill liksom inte låta som en broken record, men jag föredrar ju liksom just det här med den här längden av filmen, att de inte är så lång. Ja, men visst. Det är liksom vissa gånger som det är bra när de har gjort filmen så pass bra så att det blir liksom inte ett stort block
tråk. Jo. Där det liksom inte händer någonting alls. Och så sen så är den bara lång för att vara lång. Det vill man ju komma undan för. Vi har tillräckligt många filmer som du säger det blir ett stopp emellan och filmen och så drar det på och så drar det på. Sen börjar det hända någonting, men det känns som man måste ju spendera en halvtimme bara för att saker ska vara kvar i luften och inget händer. Det vill väl nästan ingen. Det känns ju som att många sådana här storbudget AAA budgetfilmer, då är det mycket att någonstans så brukar det vara mellan 2 till 3 timmar när det kommer till de filmerna. Ja, men visst. Hur lång var den här filmen? 90 minuter eller någonting? 97 minuter. Just det. På $1 miljon budget. Jag hoppas det känns ju lite, men det var ju ändå 85-talet, så 1 miljon på 85 är väl inte 1 miljon 2023, 2024. Nej, men det är så ändå en märkbart liten budget. Ja, men absolut. Det är ju det som är ganska bra när man har en mindre budget, att har du ett ställe som du kan spela in på och du kan använda det gratis, då är det jättebra. Så att då behöver man ju liksom inte lägga så mycket pengar av budgeten. Jag tänkte på det, just i skolmiljö så är det ju en film, Wishmaster, som har en scen på ett college. Och just den innergården har jag använt i ganska många filmer. Så liksom, just sådana här skolmiljöer, det är kanske inte så jättedyrt att filma. Men som sagt, alltså just det är en bra scenkomposition. Man har effektivt lagt ihop liksom hur långa scenerna ska vara och hur det ska flyta på. Så att sen ska det ju finnas en längre version av filmen som dessvärre har gått förlorad. Ja. Men det kanske skulle vara intressant att se om den någonsin återupptäcks på något sätt. Ja, hade ju varit väldigt synd om vi hade förlorat den helt. Men som lite vi säger, men tekniskt sett behöver den inte vara längre, för vi är väl ganska nöjd med den som den är i dagsläget. Men så hade det varit synd om den försvann bara på grund av att inte folk höll upp, om vi säger alla kopior av ursprunget filmen där de hade då mastern och den här extended delen av filmen. Att det bara försvinner är ju tragiskt i så fall. Ja, jag är en sån här människa som fastnar jättemycket i bortklippta scener och sånt här, som kan tycka att det är mycket som skulle ha räddats. Mm. Så det är värt att tänka på. Absolut. Så har vi några eventuella idéer till nästa gång, eller? Ja, om vi har en full grupp här så vill jag gärna att vi ser på Dune Part 2. Jo, det hade väl varit bra. Om vi alla kan komma överens om nästa gång vi alla är i gruppen, tror jag att Dune 2 hade varit bra. Absolut, jag känner ju det också, för att jag har ju en känsla av att någon gång längre fram så skulle jag gärna vilja se den äldre versionen. Men det behöver man ju liksom inte se på en gång. Men Nej, visst. bara så att man kan, när man har sett liksom både part 1 och part 2, och så sen att man kan jämföra dem med varandra. Det hade varit liksom kul. Visst. Sen var det ju det här som vi pratade om tidigare, om Del Toros Devil's Backbone och Pans labyrint. Att det kunde vara intressant att avverka. Det är såna här väldigt speciella filmer. Ja, absolut. Det finns möjligheter till det mesta. Ja, men om ni inte har något mer så skulle jag ju kunna önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Hej då.